Ja, hejsan, det är från Liljan. Jag skulle vilja lysa en kille, det är en tvångsintagen som har stuckit. Jag får söka jobb. Lindberg. Han är stort behov av vård. Charles. Charles Sture. Han kallas Limpan. Open the door, Richard. Klockan är 19.28 och intagningen stänger klockan 19.00. Får komma igen imorgon, Lindberg. Det ska fan inte göra en skrivelse, alltså. Vad säger du? Jo, mamma brukar inte dricka mer. Det brukar vi visst det, mamma och jag. Nej, det var väl gubben här. Ja, Lindgren kan vänta. Det här ska snart vara avklarat. Jag ska bara tala förstånd. På den tiden det begav sig, då bredade jag Tango Raimon. Du, alltså såna där, va? De får man 10 stycken gratis om man köper ett paket cornflakes. Men varsågod, jag är ingen av er jävel. Varsågod, 200 spänn, du vet, det är jämnt. Döda människa! En mördare! Åh, Gud, vad förgiftig!